mitt hem. Alltså varför är det stökigt hela tiden? Jag fattar inte. Det är inte så svårt att hålla ordning och reda. Men hörni, vi ska ut och springa. Det är lördag förmiddag och jag har inga ursäkter. Jag är precis till lördag eftermiddag. Men jag har tappat så mycket muskler den här sommaren. Så att nu jävlar. Jag har på mig ett litet set från Björnborg. Så det här blir reklam för att jag är ambassadör för Björnborg. Det enda jag tänker på är den här TikTok-dansen. Som går, här går det vattning. Och ska man liksom slida bak. Jag kan inte dansa. Men jag vill lära mig den. Jag sätter på den. Vänta lite. Fan, jag skulle ha övat innan jag satt på den här låten. Är det ens den här låten? Jag vet inte. Va? Vänta. Nej, vi inte har den. Där, how could it family. Den här! Oh my god, vad svårt! Så, vänta. Jag måste öva lite innan. Jag vet inte varför jag delar med mig av det här precis. I alla fall, den här låten. Jag kan inte sluta höra den här låten i mitt huvud. Och jag måste liksom öva lite innan jag överhuvudtaget involverar er in i det här. Hörrni, vi ska ut och springa. Jag kan inte dansa, men jag kan i alla fall försöka springa. Det är jättesoligt. Och lite för varmt skulle jag gissa. För att springa egentligen. Men jag har ingen, liksom ingen tid att förlora nu. För att jag har varit sjuk och inte tränat. Och idag är ju Stockholms halvmara som jag inte springer. Jag har anmält mig och har en startplats. Men den gav jag bort. För att hade jag sprungit så hade jag gått sönder. Så nu börjar vi om. När jag joggade häromdagen då orkade jag knappt 3 stabila kilometer innan jag tog mig gå. Men totalt tog jag mig runt 6 kilometer. Så att vi får se hur det går idag. Jag är hungrig också. Jag har ätit 1,5 bagel till frukost. Men nu är klockan, oj, 3:30. Efter det här ska jag kasta in något. Och sen ikväll ska jag på dejt. Eller jag vet inte riktigt vad det är för dejt. För att jag får inte veta. Det är en överraskning. Och jag vet inte riktigt hur jag ska tänka inför den här dejten. Om vi ska packa. Alltså hur jag ska packa. Jag förstår att det är att vi ska sova över någonstans. Så tandborsten ska med. Men utöver det har jag ingen aning om det är liksom finklätt. Eller om det är badkläder. Eller om det är, jag vet inte vad det är. Vi får se. Det blir bra, hörni. Okej, nu går vi och springer. Okej, jag gjorde det. Det blev 6 kilometer. Jag har liksom en runda som är egentligen typ 7 kilometer. Men eftersom jag var tvungen att stanna för att min mage, alltså jag fick panikkrämper i min, alltså det är det värsta som finns när man börjar springa och magen är som att man ska skita på sig. Så man måste stanna och bara, och sen går det över. Jag fattar inte hur det kan gå från panik till att man bara, som att det var en bluff. Anyway, jag ska gå in i duschen. Jag ska på date night. Så vi ska fixa oss inför det. Inte för att jag vet riktigt vad jag ska ha på mig. Men jag kan göra mig lite snygg i alla fall. Nu ska jag kasta mig en sallad från Little Greens. Och sen ska jag dränka mig. Vad jag packar, och jag ska vara helt ärlig. Men jag tänker någon form av, jag skulle packa bekvämt. Det var allt jag fick veta. Så, necessär, I guess. Jag har packat en necessär, mjukisär, en bok av någon oklar anledning. Tror jag att jag ska läsa. Ett par jeans och trosor. Och laddare. Då drar vi. Söndag. Vi har haft en gäsp. Vi har haft en date night som blev ett date dygn. Vi har sovit på Häringe slott. Och nu är vi på väg hem. För att spela fotboll. Ska vi? Nej, vi kan. Men vi måste göra det ikväll. Ja. Varför måste vi göra det ikväll? För nu har vi pratat om det i så många dygn. Mm. Ja. Har du tänkt att inte spela? Och bara prata massa om det. Så får ni inte göra mot mig. Alltså vi har fortfarande ouppklarat vem som är bäst på fotboll av oss två. Så
Har vi sagt att vi ska... Jag visar skorna. På vår date night? Du kan få äta upp den. Jag fick inte bara en date. Jag fick också en present. Kanske min favoritpresent så här långt i livet. Jag fick alldeles egna sprillans nya neongula fotbollsskor. Alltså min dröm. Alltså det här går jag igång på. Jag är skitnöjd. Jag hade inte kunnat bli bättre. Glömt testa dem. Nice. Men alltså det här betyder så mycket för mig. On a personal level. Jag har liksom inte haft ett par fotbollsskor sedan jag slutade fotboll. Så nu ska vi premiera de här. Du vet när jag var yngre så gick jag in med det där. La de här i varmt vatten. Va? Eller om det var, gör något sånt. Alltså forma dem liksom efter min fot. Det var något sånt man skulle göra, jag minns inte hur det var. Men jag tog det på största allvar. Tack baby. Gullig. Jag är bäst på fotboll. Och du är bäst på alltså, att se lite cool ut. Att du trixar med bollen. Absolut, det kan du få. Men alltså, när det kommer till the nitty gritty. Down and dirty. Nej, men vi får se. Vi ska i alla fall spela fotboll. Det är måndag morgon och vi ska till tandläkaren. Kul hörni. Det är också en spökstad. Alltså, det är så immigt. Och dimmigt i den här stan. Jag vet inte vad som händer. Det kommer rök ur min mun. För att det är så mycket... Fattar ingenting. Alltså... Nej, alltså det här... Alltså... Jag hatar det här. Jag hatar det. Jag har redan sekunder där. Jag vill kalla att jag vet mina tänder. Alltså nu ska jag på en liten lunch då. Och jag har fått för mig att jag ska ha den här toppen. Men alltså... Att den behöver liksom sluta här. Så hade det varit filmang. Okej, jag måste skynda mig för jag ska vara där om 8 minuter. Och det tar en kvart dit. Så. Do the math guys. I will be late. Okej, jag måste hitta en annan topp. Åh gud, jag hinner inte. Okej, jag hade liksom tänkt så här. Nu när jag ser det. Okej, men kanske en liten... Nej. Alltså det här är okej. Så här bara. Vänta, vi måste trixa lite. Okej, man gör så här. På något vis. Ja, det ser lite tokigt ut, men vi vet om. Vi kan inte flasha tutten i hela mötet. Den här är ju gjord för mig. Den framhäver ju midja, axlar men också förlänger benen. Otroligt fin grå färg som framhäver olivgrön underton, vilket är mig. Tack. Det är 4 dropp totalt, så vi släppte 1 och så släpper vi en annan fredag och sen är det 2 dropp till, så alla ligger här, så det är 4 dropp totalt. Vi får en liten sneak peek och det vill lansera på fredag i en ny produkt till grisrivaren. Alltså wow. Yeah, det är jättesnyggt. De är så fina och så har de det här skärpet i midjan som är helt. Gud vad jag är taggad för vintern. Nej, alltså, så, så nice. Wow. Alltså, jag får lite sexpots känsla. Ja, lite. Lite vad? Sexpots. Va? Sexpots. Men alltså Elin. Nej men gud vad kattig. Vi ser en kattig! Ser ni, alltså den syns ju till det. Wow! Alltså jag längtar tills jag har ett eget kontor. För
Så nu är jag hemma igen och ska ha ett möte över telefon. Och vi var och hade en liten lunch på Adores kontor. Så fint kontor och så fina grejer som kommer släppas nu i höst. Alltså jag är så taggad för höstoutfits. Men nu ska jag utomlands på söndag i 3 veckor. Så jag kommer ha liksom 3 veckor av full on sommar igen. Vilket är en kris i min hjärn. För jag vill börja ha höstoutfits efter att ha varit på det här kontoret. Men hörni, jag ska gå in i det här mötet. Och så hörs vi efter det. Okej hörni, det här är inte ett betalt samarbete. Men jag har beställt hem hudvård för 5000 spänn. Alltså jättemycket pengar. Men jag vill också tipsa er om produkterna som jag använder för att de är så bra. Och jag har känslig hy. Så om du också har känslig hy och behöver, nu när det liksom går från sommar till höst och huden börjar bli liksom torr och känslig, så vill jag tipsa er om den här lilla setupen som jag har. Jag har massa produkter framför mig, men först och främst den här från Exuviance. Det är deras Purify Cleansing Gel. Och den här är liksom en av få cleansing gel som inte, alltså, dödar min hud och ändå liksom får bort allt smink. Så den här tipsar jag om. Sen så använder jag, inte varje dag, men kanske typ 2 gånger i veckan, deras Bionic Tonic. Så den har liksom som små färdiga pads så här, som liksom drar över huden. Och den här gör är att den bla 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 brings new life to stressed skin designed to gently reveal new fresh cells, bringing them to skin surface and giving rise to radiant luminous complexion. Så den här ger liksom ett lyster. Och den här är lite sträv, så jag tycker typ den exfolierar lite också om man är känslig. Alltså det bästa är att använda sådär och så ser man hur den liksom helt ren efteråt. Då vet man att oj, sminkborttagningen funkar. Så efter den här så använder jag ett serum som jag fick rekommenderat. Den heter Vespera Bionic Serum och Little Goes a Long Way. 2 pump. Jag har ganska stort huvud. Jag har liksom mycket ansikte, om det makes sense. Och så det här serumet är så skönt. Jag har också lärt mig att man egentligen bara får jobba upp, alltså i uppåtrörelser, för att man ska jobba mot gravitationen. Men riktigt där är jag inte än. Okej, okay, så. Så när det här serumet är på så lägger jag på, den här är Game Changer Ultra Restorative Cream. Jag har också testat deras nattkräm och jag har testat deras dagkräm. Den här, alltså min hud älskar den här. Den är liksom fet och super återfuktande. Jag tror att mina grannar hör mig, vilket är aspinsamt. Men anyway, allt för er. Du behöver absolut inte mycket av den här. Jag är ganska känslig och torr hud, så att mina krämer ska, alltså man ska liksom känna när huden återfuktas. Det är som att huden dricker krämen. Och sen så har vi Brightening Bionic Eye Cream Plus, som jag lägger under ögat och på ögonlocken. Och sist men inte minst så använder jag Nouveau Lashes. Det här är liksom ett ögonfransbalsam. Jag har liksom mycket ögonfransar, men de är grova och lite torrare i kvalitet. Jag vet inte ens om det makes sense. Men det här gör att de liksom håller sig mjuka och fräscha, och min lashlift håller kvaliteten. Och så håller de sig böjda och fina och växer längre, för att de bryts liksom inte av. Den här köper jag på Lashlift Stockholm. Jag vet typ inte vart man hittar den annars. Kanske går att googla. Och den går att använda i bryn. Och det var min lilla hudvårdsrutin. Och de här produkterna är så bra. Recommend. Så här ser jag ut, men framförallt molnet. Alltså molnet som jag tittar på just nu är så fint. Wow. Kolla, kolla. Jag har precis innan det här varit och sprungit 7 kilometer. Det var långt förbi vad jag trodde att jag skulle orka. Så jag är skitstolt av mig själv. Och nu har jag duschat, jag har fixat min hudvårdsrutin. Och nu ska jag möta upp min flickvän och Joel för att käka middag någonstans. Och jag är ashungrig. Så nu ska jag bara sätta på mig någonting jag har på mig. Och sen ska vi gå och käka.